42-23 Melvin Postorat en pizza med dubbel så stor radie som en vanlig pizza är 4 gånger så stor. Vilken area har en pizza med radien 15? Så har vi A här först nu då. Radien är 15 centimeter. Så area måste vara radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Så har vi 15 upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Det är 225 pi kvadratcentimeter. Därför det var centimeter vi pratade om. Ska vi titta på b? Vi tar det ungefär senare. Så har vi radien är den här gången 30 centimeter. Så har vi arean. Det är fortfarande den här. Så har vi 30 upphöjt till 2 radien. Nej, vad är det? Pi menade jag. Så har vi 900 pi kvadratcentimeter. Ska vi titta. Nu ser ni då. Vi ser. Beräkna arean för två andra pizzor. Den ena ska ha dubbelt så stor radie som den andra. Mm. Vi ska testa nu. Om det är rätt så har vi 225 pi. Dividerat med, eller tvärt om. Skulle jag titta om det är 4 gånger så mycket. Så 900 pi dividerat med 225 pi. Så om vi tar 900 dividerat med 225. Så är det 4. Okej, okay? Så det är förståndigt. Ska vi titta på C. Radien är 10 ser vi. Centimeter. Så har vi radien. Area. Är lika med radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Så har vi 10 upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Kvadratcentimeter. Så har vi 100. Nej, inte kvadrat igen. 100 pi. Kvadratcentimeter. Varför jag har inte räknat med pi där, därför att de är lika där, täljer när det blir 1. Nu dubblerar vi den. R är lika med 20 centimeter. Så har vi arean är lika med 20 upphöjt till 2. Pi, multiplicerar med pi. Då har vi 400 pi, multiplicerar med 1 kvadratcentimeter. Så om vi räknar den här med 400 pi dividerat med 100 pi. Så får vi också 4. Vad säger det? Verkar Melvins påstående vara rätt? Bevisa att han har rätt i E. Det jag svarade det. Vi tittar på i E. Vi ska bevisa om det är rätt. Så har vi R är lika med till exempel A. Centimeter. Så har vi, eller längdenhet heter det också. L.E. Det spelar ingen roll vilken längd. Så har vi arean är lika med radien är A upphöjt till 2. Multiplicera med P. Vad blir det? Areaenheter blir det nu då. Men area är lika med dubbelt så stor. 2A. Så arean på den också blir det 2A. I kvadrat. Multiplicera med P. Så får vi 4A upphöjt till 2. Gånger pi area enheter. Så om vi dividerar nu då 4a upphöjt till 2 pi dividerar med a upphöjt till 2 pi. Då är det 4 gånger större. Så en pizza som har dubbelt så stor radien har area 4 gånger så stor.